dags för en ny line dance. Lite cha-cha-inspirerad idag i form av en dans som heter Driving in my car till låten Fast Car. Dans på 40 steg. 5 stycken åttor, ganska ovanligt. Den innehåller en restart och en tag. Vi tar dem när vi kommer dit. Vi går igenom dansen först. Vi börjar med tyngden på höger fot och ska använda vänster först ut. Också det är lite ovanligt för en line dance. Vi börjar med en liten cha-cha-avdelning. Steg ut på takt till 1, en back rock på 2, 3. Shuffle steg fram på 4 och 5 i sann cha-cha-anda, 4 och 5. Step turn på 6-7 och sen ett shuffle steg fram på vänster fot, shuffle fram. Det är den första sektionen. Vi tar det igen. Då blir det alltså 1, 2, 3, 4 och 5, 6, 7, 8 och 1. Ut, shuffle bak, in i en rock, vänder, halv, vänder, kvart. Ja, det tror jag var det hela i den åttan. För då blir det ut och så gör vi ett shufflesteg bak in i en back rock och sen vänder vi halv kvart. Ta bara det en gång till på räkning. I den första åttan hade vi gjort 8 och 1. Så vi stod med tyngden på vänster och så trampar vi på 2, 3, 4 och 5, 6, 7, 8. Vi tar den tredje åttan. Crossing samba. Steg, sen ska vi lyfta upp höger knä i en hitch och göra en kors. Och ska vi vända en kvart och göra ett chassé-steg. Så då gör vi kors, steg, steg, alltså crossing samba. Vi korsar vänster över, lyfter upp höger knä i en hitch och sen korsar vi öger, över, tar ett steg, vänder chassé-steg. Så vi byter vägg. Vi tar den på räkning också. Då stod med tyngden på vänster, skulle börja på ettan. Och gjorde 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Korsrock steg på 1 och 2. Och sen gör vi steg fram och ska vi vinkla hälarna. 2 steg bak med svep emellan och ett coastersteg lite grann på åttondel. Så då kommer det bli korsrock steg. Går vi fram på diagonalen, ett steg fram, vinklar ut hälarna, tillbaka igen. Backar bak med svepning, in i ett coastersteg. Vi är på åttondelen där va? Vi provar det en gång till. Vi hade gjort ett chassésteg och sen kom den, vad är vi på nu, tredje, fjärde, åtta va? Så då gör vi cross, rock, steg, steg, ut, steg, bak, bak. Coaster steg. Vi tar den åttan på räkning. Då blir det 1 och 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. I den sista åttan ska vi vända upp den där åttondelen i side rock. Gör en cross shuffle, 2 kvartar och cross shuffle. Så vi gör side rock, har vänt upp mot första väggen som vi var mot, cross shuffle, vänder kvart, kvart och höger kors shuffle innan dansen är färdig för att börja om. Så den sista åttan, då hade vi stått på sidan, börjar på vänster fot, blir på 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. Dans färdig för att börja om. Och vi gör väl så, vi sätter ihop det här nu. 2 väggars dans, så den vänder sig bara mot 2 olika håll. Vi börjar på vänster fot igen. 5. 6, 7, 8 och 1, 2, 3, 4 och 5, vänd runt, 6, 7, 8 och 1, ut, 2, 3, 4 och 5, vänd runt, crossing samba på 1 och 2, 3, 4, 5, 6, 7 och cross, 1 och 2, 3 och 4, 5, 6, coaster, 7 och 8, side rock. 1, 2, 3 och 4, 5, 6, 7 och 8. Dans färdig för att börja om. Restarten ligger på vägg nummer 5 efter 28 och ett halvt steg. Det tycker jag är en rolig beskrivning. Så ska vi göra en restart. Så vi ligger på...
Den femte väggen så har vi gjort kors, rock, steg, steg, tjoff, steg. Här kommer den då att börja om. Och då får man göra så att man får göra en litet och-steg mellan där. Så när vi har gjort den så får vi göra ett litet steg för att kunna få över vikten till höger fot och börja om på vänster. Efter vägg 7 finns det en liten tag. Så efter vägg 7, vi står vända mot klockan 12 och ska börja om igen, så gör vi en tag med 4 styckna steg till vänster, sway, sway, sway innan vi börjar om dansen för att börja igen. Efter vägg 7 kommer taggen. Och här kommer den till musik. Drive in a car till låten Fast Car med Luke Cox. You got a fast car and I want a ticket to anywhere. Maybe we make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. Sista åttan där, vänder runt. Vad går med väg två? You got a fast car and I got a plan to get us out of here. Been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Across the border and into the city, and you and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. See, my old man's got a problem. He live in the bottle, that's the way it is. Said his body's too old for working. His body's too young to look like his. So mama went off and left him. She wanted more from life than he could give. I said somebody's gotta take care of him. With school, and that's what I did. You got a fast car. Is it fast enough so we can fly away? Still gotta make a decision. Leave tonight or live or die this way. So I remember when we were driving, driving in your car. Speed so fast, it felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arm felt like. Back down. Had a feeling that I belong. I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. You got a fast car. We go cruising, entertain ourselves. Still ain't got a job. So I work in the market as a checkout girl. I know things will get better. You'll find a work and I'll get promoted. And we'll move out of the shelter. Buy a bigger house, live in the suburb. So I remember when we were driving, driving in your car. Speed too fast, it felt like I was drunk. City lights lay out before us. And your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling. You got a fast car. I got a job that pays all our bills. You stay out drinking late at the bar. See more of your friends than you do your kids. I'd always hope for better. Thought maybe together you and me'd find it. I got no plans, I ain't going nowhere. Take your fast car and keep on driving. So I remember when we were driving, driving in your car. Speed so fast, it felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. Fast car, is it fast enough so we can